och välkomna. Tja! Tja! Idag ska vi ha en liten terapihörna här med er. Oj, oh, yes. Bra. Kul. Jag har just tittat i pappret på vad du heter. Jaså, du har det? Tvillingarna Lindberg heter ju vi. Det känns jätteroligt att säga din namn nu. Jaså, du tycker att det är lite kul. Ja, men vad spännande. Ja, men det är bra med positiv energi. Ja. Vi har ju träffats förut. Vad skönt. Men mina nya jurykollegor har inte träffat dig, så du får gärna presentera dig själv. Ja, precis. Vi kan ju ta det. Jag heter Amanda. Och jag heter Emma. Lovely. Det gillas. You go, girl. Gillas. Men ta en namnrunda då. Vilka är ni? Jag heter Alex. Jag heter Alex. Hon heter Nick. Jag heter Nick. Hon heter Glitty. Och du heter Bagge. Ja, men vad fint. Just bra. Mer. Jag är helt tokig i dig. Och jag tycker ju faktiskt att det är lite extra kul att ha dig här idag, Kirsti. Ja. Men varför älskar du Kirsti så mycket? Vi ska ju inte favorisera någon här, men ibland kan man ju få lite extra positiv energi av vissa personer. Kolla vad hon sken upp, vet du. Lite kärlek behöver man ju. Jag har hunnit tänka lite. Och så har jag gjort den här till dig. Så yes. Anders, vi tycker om dig också. Ta åt dig av det. Tycker ni att det här känns kul att vi ska göra det här ihop? Nej, men jag undrar mest vad du gör här. Idag ska vi prata om våra känslor. Hur vi känner kring det här. Okej, okay, spännande. För ni har ju precis kommit ut i idollivet igen. Så vi tänkte prata lite om det. Och se om det är något som är jobbigt och sådär idag. Alltså. Det kan ju bli väldigt bråkigt när man är ute sådär tillsammans. Vi kan väl börja helt enkelt med ni... Du får säga en fin sak om någon annan i gruppen. Ja! Alexander, vi börjar med dig. Skulle du kunna säga en liten positiv sak om din kollega Anders här? Nej, mycket, mycket, mycket irriterande jävel. Så kan man säga. Men tänker du nu på att Anders kan bli väldigt ledsen av det där? Nej, okej. Är ni alltid så här elaka mot varandra? Ja. Lite positiv energi behöver vi skicka in. Den här charmen du siktar på är ju såklart ganska ocharmig också. Jävla gnällgubbe. Av alla oss fyra. Ja. Tror jag inte att du skulle börja gnälla? Eller hur? Va? Hur känner du inför det här, Anders? Jag är bra. Oj. Men jag känner dina rackare. Ja, men det är... Förlåt. Jag tänker så här. Skulle vi kunna... Om alla får beskriva sig själva med ett ord, känslan som ni bär på just nu. Varsågoda. Go. Jag kommer säga nej. Ukulele. Storfors. Gaga gogo. Vi gör så här, vi skakar av oss lite. Är ni med på det? Nej, fy fan. Brorsan. Skaka av alla känslor ut ur kroppen och bara känn hur lugnet infinner sig. Hur känns det? Nej, men det är orimligt! Det var jävligt uppe. Blev inte så superintressant och engagerande. Bra! Ja, nu börjar vi ta oss in i rätt epok här. Men okej, skulle vi kunna bara samla ihop oss lite så att vi känner att vi är på samma nivå här? Bra, för det finns lite att jobba på där, tror jag. Okej. Alltså, du är jävligt stel. Ursäkta. Ah. Jag tycker inte ni ska kritisera oss så himla mycket. Ja, men är du dig själv just nu? Eller försöker du för mycket? Det är inte därför vi är här idag. Nej. Utan vi ska prata om er. På tok för mycket. Alltså, på alla håll och kanter. Om vi fokuserar lite på uppgiften. Kan du sjunga? Det skulle vara så härligt om du faktiskt kan sjunga fint. Ja, sjung nu. Don't break even. Okej, vi måste kanske vara tydliga med det här. Vi är inte här för att söka. Nu ska du köra Love Yourself med Justin Bieber. Nej, jag tänker inte sjunga här idag. Men nu är vi i den här situationen. Utan nu ska vi prata om känslor. Vad känner ni nu? Wake me up before you go. I don't want to miss when I hit the eye. Nej, men nu känner jag att ni tar liksom inte det här på allvar. Skulle vi bara kunna lugna oss lite och prata? Nej, men jag kommer inte att sjunga. Man skulle bara vilja lugna ner dig lite. Jag kan ta orden ur mun på Bagge. Lugna ner dig lite grann. Förlåt, nu blev jag lite upprörd här. Men ni måste förstå att vi är inte här för att sjunga för er. Men med det sagt
Run the tail of all. Det är så cool musik bakom. Tänkte jag liksom. Jag tänkte att det var liksom. Du kan inte tramsa bort det här hela tiden. Jag förstår att ni ska vara lite roliga karaktärer och sådär TV. Men nu filmar vi inte. Nu måste vi ta det lite mer på allvar. Ja. High five på den begäran. Vi gör så här att vi tar en liten paus. Och så får vi andas lite. Och det får sjunka in lite. Och så ses vi sen igen som en stund. Pratar vi lite mer om en stund. Så är det. Du har inte gått vidare. Oh!